Cosmo Text Module är en modul som hjälper till med information på bland annat inköps- och försäljningsdokument. Men vi kan också använda den till att visa information inne i Business Central. När du laddar ner appen måste du initiera den. Det gör du genom att öppna textmodulens inställningar. Man kan under 30 dagar fritt testa appen. Appen består av två moduler, textmodulen bas och textmodulen formaterad text. Men du måste först registrera dig. Har du ett konto hos Cosmo kan du logga in här. Annars kan man hoppa över inloggningen. Därefter väljer du ditt lokala språkkod och aktiverar appen. Vi kan här se nu att licensen är giltig i 1 månad. Från textmodulinställningar kan vi sedan implementera grundinställningar. Här kan vi se att modulen har stöd för försäljning, inköp, produktion, redovisning och service. Och vi kan se de rapporter som är inställda och de tabeller som vi kan lägga till information på inom respektive område. Vi kan nu ställa in texter i textmodulen. Och det vi kan göra är att vi kan lägga in texter till inköp och texter till försäljning och vi kan också lägga in standardtexter. Till exempel kan vi lägga in en text som säger att vi under semesterperioden inte tar emot leveranser. Vi kan här också formatera om vi vill ha kursiv, fet och understruken och vi kan också byta färg på texten. Här kan vi bestämma vilka dokument och vilka rapporter vi vill ha det här utskrivet på. Vill vi göra det lite mer formaterat kan vi också använda formaterad text. Då har vi en texteditor där vi kan lägga in texter och bilder och göra lite mer avancerade inställningar i texten. Vi har också möjlighet att på artiklar lägga in extra texter. Det vi också kan göra här på textmodulen är att vi kan styra den att det gäller för olika språkkoder. Vi kan lägga in intervall om vi till exempel vill skicka en julhälsning eller något liknande. En annan sak vi kan göra är att vi kan lägga in texter på kund. Och det kan vara så här att till exempel vi vill få en pop-up när vi registrerar någonting på en order. Och då kan vi koppla det här till en försäljningsorder. Och vi väljer då tabell och vi väljer då försäljningsordertabellen. Och det ska vara när vi registrerar en order. Så nu när vi skapar en ny försäljningsorder till kund 10 000 så får vi upp en pop-up-ruta som berättar information från textmodulen. Vi kan också registrera artikeln som vi vill ha in extra text på. Här under rad så kan vi se radtexter som kommer skrivas ut på dokumentet. Vi kan också se
sidhuvudtexter och sidfottexter på dokumentet som vi kan lägga till.